Välkomna till Pine Creek Town. Det här är vanligtvis en väldigt lugn och trevlig stad, men man vet ju aldrig vad som kan hända. Vi får väl se vad som händer här idag. Men som borgmästare i stan så vill jag ju ha en lugn stad naturligtvis. Men man vet ju aldrig. De här bildarna. Brud! Ja, just det! Men jag fastnar igen!
här? Nej! Åh, vad är det här? Tänk! Det är som kallas för cigarr! Ja! Vad är det? Nej! Nej! Tänd! Ja, vänta då! Jag går aldrig iväg! Ja, nu brinner det! Nej! Åh, helvete! Är det här? Vadå? Det brinner ju igen! Vad är det då? Inte cigarr! Dynamit, ja! Dynamit! Det var dynamit! Dynamit! Ja. Har du kommit ut? Vad har du satt då? Jaha, det var tur jag slängde in dig då. Nu har hon. Nu är vi fyra. Tre tycker jag då. Det där är mitten. Vad ska det här då? Vad är det här då? Vem är det? Jaha! Och det, vad är det då? Den där! Ja. Han då? Jaha, ja! Det är sin kantig! Jag fick en cigarr! Men, alltså! Visa hur man skjuter! Jag har ju vänt på det. Här är jag. Ja. Så. Okej. Vill du ha en cigarr? Då tar vi. Då gör vi. Och så tar du gapa. Nej. Vad vill du? Jag sa. Då gör vi en gapa. Ja, så gapar du. Ja. Vad är det du gör med er då? Jaha, okej. Så. Ja. Det är god whisky. Det är bra. Det är bra. Men kan vi... Jag rånar! Ja! Jävla liv! Banken! Här kommer de! Pengar! Nej! Det ser ut som banditer här! Titta! Men det är ju mina pengar! Vad gör ni? Du kan inte sno pengar från ett barn! Pengar! Vad har vi på riffen då? Han snor ju pengar utav barn! Ja, välkommen här. Jaha, kom hit för att höra mig. Vad är skriften? Vill ni ha en cigarr? En cigarr? Ja, kom. Ja, det är gott. Kom. Ja, det är gott det. Vill du ha en cigarr? Ja. Ja, ja. Det är bra, ja. Jaha. Ja, men kan jag ta hit han då? Ja. Men lugn du. Är det någon som har eld då? Ja. Den går till. Det var gött, va? Ja, fint det. Hej då. Det var väl en smäll det! Den där cigarren var stark av mig! Vi måste hitta skriften så vi blir någon ordning här. Jag tittar här, grabbar. Det är pengar. Inte så lortig som du är, då får du gå och bada först. Jaha, ja. Jag ska bada. Den får... Här har du. Nej, det är ingenting. Jag undrar det, ja.
Nej, jag har varit här. Ja, du! Tycker du på whisky? Kan du kliva upp och få lite whisky? Nej. Hallå? Hörru, du sheriffen! Bra att jag såg det. Nu ska jag berätta någonting här. Vad är det som har hänt här då? Hörru du, de har snott grabbens pengar och mina med. Grabbens pengar? Ja, men de visste inte att det jag hade med här. De snodde whiskyn! Jävlar! Fan, skumpe! Visst du! Vad sa du? Hänga mig ut ur sova! Nej, här lägger man då! Riktiga jävla skurkar! Tänker ni lämna tillbaka pengarna, va? Nej! Hörru! Kom inte sova här! På den mjuka, fina, prassliga kudden! Du är mitt på dagen! Ja! Det måste sova så man orkar dricka lite whisky innan. Vad ska du betala den whiskyn med då? Mina pengar? Nej, mina pengar ska du ta. Jag har det. Spring fram och ta dem. Mina pengar ska du ta. Nej! Vad i helvete? De här banditerna kan inte gå här eller? Nej, Erik! Vadå? Vi tar mina pengar, Erik. Ja! Göm dem! Men vi har ju en fattig bankir. Han har hållit in. Ja du, nu har jag väldigt fattig för att snott alla pengar. Har du? Har de snott dina pengar? Där inne. Har de snott dina pengar? Jag undrar vem det var. Har ni snott hans pengar? Nej, det har ni inte alls. De har inte snott dina pengar. Och så försökte du spränga mig också. Men jag föredrar det. Men du fick ju en cigarr! Ja. Det var ju jävla folkkamp innan detta banditia. Ja. Ja men vad är det här då? Det ser ut som mina det. Var kommer han hit för? Har ni stoppat den eller? Nej. Jag ska kolla på serienumret på. Är det din det här? Ja det var nog din det där. Ja. Hörru! Har jag lite whisky? Kom in! Kom in! Hur då där då? Ja. Ja. Ja, men där har vi ju han också, men nu lugnar han på dig! Nej, kan inte skjuta här då, Rönder. Nej, det är du med det. Jag vet inte. Det ser inte så farligt ut där. Det är middag nu. Middag? Ja, jag håller ju på att göra upp lite här. Middagen är serverat nu. Det finns ut. Jag vet inte. Vad här då? Ska jag genast hem. Tänkte ju skjuta dem först. Nu kommer det hem. Ja, nej. Vad har vi för sheriff i staden? Ja, visst blir det. Ja, jag tror jag ska bli sheriff. Ja, ska vi göra det? Ska vi bli sheriff? Ja, kom. Det är vi för dumma för! Har ni inte begripit det? Ska ni ha ett snart kapital? Ja, ja! Ja, här! Nu är jag sheriff! Sheriffen! Hej då! Jag vill inte komma ut än. Ja, men den kommer här! Nej, men kom får ni se, får vi efterrätt här! Är det okej om jag går ut och... Hej! Jag har skit efterrätten här borta. Efterrätten. Här! Ja, men det här är mycket bättre. Ja, ja. Så! Nu vill du göra henne och... Ja! Och vad har med glädje flickorna? Och jag har fått tillbaka pengarna. Nu är jag sheriff här. Ja, så nu sätter jag in pengarna i banken. Det kan du inte göra, vi är för dumma förstås. Är vi dumma? Ja, jo. Men jag vill ju låna lite. Nej, de har ju inte frågat hur man. Håll dumma mot en du! Håll det! Vad håller du med dig? Ropar du sheriffen? Det är jag, det är du som är sheriffen? Ja, det är nya sheriffen. Nej, kom Erik, skynda dig. Låna sheriffen. Ja, men det är jag där! Vart fan ska jag tömma
du sätter i man för ryggen. Jag följer. Det är jag som är min man. Men du är inte min man. Ja, vad gör du här då då? Jag söker efter min man för ryggen. Ja, men är jag det? Ja, men jag kommer inte ihåg att jag är gift med dig. Nej, inte jag heller. Har du sett min man, sheriffen? Ja, men är han sheriffen också? Men dig känner jag igen. Nej, nej, nej. Har du sett min man, sheriffen? Giraffen? Nej, jag har inte sett någon giraff. Sluta spela dum. Du, ja, men hon säger att hon spelar dum. Det är väl hon som är dum. Jag är dum. Är jag som är sheriffen? Nej, du är ingen sheriff. Oh. Johanna! Nej! Ja, men jag är inte gift med någon av er. Oho. Där kom den till oss. Jag tror vi vad är den? Nej. Ja. Jag hann inte. Jag håller på att följa ett spår här. Du kan ju inte hålla på med tredje flickor när du ska jobba. Alltså, jag arbetar bara. Jag följer ett spår. Ah, jag måste vara fyra. Är det du som måste vara fyra? Det är bara. Vi får låsa in. Ja. Nej, någon måtta får det vara. Ja, vilken tur att vi har en ny sheriff. Ja, vad är det nu då? Jag tror det var sheriffen som kanske stod i väskan. Ja. Det var ju du det. Nej. Som var sheriff, sa. Nej, det var inte. Nej, men du sa ju att du var sheriff. Ja, men jag är en nya sheriff. Nej, de där är inga sheriffer. Nej, men tyst nu. De är så dumma. Har du sheriffstjärnan då? Ja, men låt dina för luckan. Sluta, jag är här. Ser du väl? Ja. Sonen, ja. Vadå sonen? Din son. Nej, det är inte din son. Det är Sverige. Ja. Ja. Han ska ju bli bankman precis som mig. Nej, han ska bli sheriff. Ja, säger han. Men det, han har inte förstått. Ja, han mycket förstått. Du förstår va? Ja. Jag passar det för den där. Jag verkar undrar hur fick han till den när du och jag är sheriff? Ja, den där går inte. Den här benet är inte det är kul! Det är Gunnar i stånd! Vi har ingen sheriffer! Och nu har vi ingen bank heller kvar. Vad gör vi då då? Vi gör oss en bank! Ja, vi gör oss en bank! Vi gör oss en bank! Ja, här! Här gör vi en bank! Jag var hörde pappa som fick pinka i handen! Nu har jag en bank. Vi har en bank. Vi har en bank nu. Har vi en egen bank? Ja, vi har satt in pengarna nu. Har jag fått pengar? Ja, jag hörde. Vi har fått pengar i banken. Nu har jag satt in pengar. Ja, men jag har anställt. Släpp in. Ska han räkna? Ja, han ska räkna. Om det stämmer. Hur mycket var det då? Ja, det vet jag inte. Men hur kan det då stämma? Men fråga hon! Ja, ja. Jaha, ska ni göra upp? Ja, ja. Vi ska ha stå. Jag öppnar ju upp, tycker jag. Öppnar upp där. Jan och Ringo. Sen är jag... Han är ju dummare. Jag är ju rädd för skott. Men det är ju bara jag. Ja, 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 någon som skär. Vad kan Jag har stärkt ett område.
Ja. Vad sitter inte dit då eller? Vad är det som har hänt, sheriffen? Ja, de här banditerna, de har banken och sture glassgubbar och allting här då. Jag sa ju att vi ville ha en lugn stad, en till dag, en lugn dag i den här staden, men det här ser ju inte lugnt ut. Nej. Det var inte särskilt. Så här kan vi inte ha det, en massa skräp liggande på gatorna i våran stad. Nej, det måste rensas upp. Sheriffen! Det är en vårdare! Men det tog inte! Skjuter det lugnt bara? En till! Men... Vi fick dem! Men nu kan vi städa av! Se till att städa upp det här nu så är vi snyggt här igen. Hallå! Ja, för annars så skrämmer ni bort våra händer. Hur är det vi har gjort förut? Jag tror de har ropat någonting. Vi brukar ropa ett ord, va? Vi brukar ropa vakna, är det inte så? Furuvik. Furuvik kan vi ropa. Furuvik? Va? Helt nytt för år. Ja. Vilken grej. Ja, nu ska vi ropa Furuvik. Alla barn. Och särskilt alla barn. Ska jag räkna till tre och så ropar vi Furuvik. Är ni med? Ett, två, tre. Furuvik! Har ni ropat den? Nej. Jag tror inte det funkar. Vi testar en gång till. Ropa ett och två. Och tre! Är det dags att gå på mig? Det funkar! Det går väl en dag! Ja! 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 Jag skjuta av! Får man skjuta här i Furuvik? Ja, ibland! Ibland! Har de vaknat då? Inte nu! Vi visar högtidliga tillfällen! Ja! Här är vi nu! Ja! Ja! Jaha! Jaha.